Sen skulle jag helst se att HIF inte värvar någonting alls. Hur går det ihop? Hur tänker du nu? Nej, jag menar att HIF i det läget man är ska satsa på det man har. Har man resurser så är det bättre kanske att investera dem i till exempel en scout. Snarare än att man lägger in pengarna i spelartruppen. Men det betyder inte att det blir så. Förmodligen blir det väl så att du får spelare i då. Ja, och jag menar rent för lagets prestations skull under våren så är det väl rätt för att man behöver antagligen ha in en mittfältare med de här tvåvägsegenskaperna. Jag skulle helst se att HIF kastar ut Gigovic och Kjellnäs åt vargarna. Låt dem prova sina vingar. Kör dem som första mittfältsduo och se var det landar. Välkomna ska ni vara till Studio Skånesport, det första för året. Jag heter Kristoffer Ekmark och här har vi Gustav Lundblad. Tjena! Och du Gustav har varit i Varberg på en liten utflykt utomlands. Hur var det? På Hostens IP i nordöstra Varberg spenderade jag min lördags eftermiddag och det gjorde även HIF som spelade årets första träningsmatch. Kleber Sarenpäs, första match som HIF-tränare. Ändå, det måste ha varit lite nervositet eller lite spänning i luften även om det bara är en träningsmatch. Ja, det är klart. Jag tror framförallt, HIF vann med 3-2. Framförallt var det viktigt att HIF inte råkade ut för någon sån här riktig kölhalning, att det blev liksom ett bottennapp som satte upp frågetecken direkt. Utan nu fick man gjorde det var liksom ingen bländande insats, men det såg ändå okej ut och man vann, det är jättebra. Hade man åkt på, du var på Boys träningsmatch fram mot Sönderjysk i fredags, då förlorade man 2-7. En sån grej hade inte HIF i någon slags ombyggnationsläge velat råka ut för. Vad kan vi mer säga om den här matchen i sig som isolerad händelse? Vad fick du för svar på eventuella frågor som du hade? Ja, men det första man kan säga är att man kan ju ha någon slags oro inför en försäsong med tanke på hur HIFs försäsong 2023 var. Den var inte särskilt bra, sen gick det dåligt när serien kom igång. Men man var ju liksom inte tydligt efter Varberg i alla fall i den här matchen, utan det var ju en ganska jämn match. Så det är ju någon slags gott tecken. Så det är en första grej. Varberg, vi ska säga, är också mitt i en förändringsprocess med massa spelare som har lämnat, massa spelare som är på väg in och de är kanske inte lika långt fram i truppbygget som HIF är. Nej, men samtidigt har Varberg har ju byggt under en längre tid för det här, därför att de vaskade i princip allsvenskan i augusti. De gjorde klart ganska tidigt med Tobias Linderoth som ny tränare. Och det är ju att de kom igång så tidigt med det är ju ett skäl till att jag faktiskt tror att de kommer göra en bra säsong här, trots att de kommer ner från allsvenskan. Och man vet ju att när lag kommer ner från allsvenskan så brukar det kunna gå riktigt dåligt första året i Superettan. Men Varberg tror jag kan göra en bra säsong. Det är en onödig utvikning här kanske. Ja, du har nog tippat de trea i tvåa till och med i vansinnestips på skånesport.se. Som ju är precis som du ser ut, vansinnig. Det håller jag inte med om. Jag tror på Varberg här. Men det är väl inte alla som gör det. Nej. Och man kan väl säga då att historiskt så finns det skäl att vara skeptisk mot lag som åker ner från allsvenskan. Det såg vi med HIF förra året till exempel och GIF Sundsvall som ju också gick väldigt svagt och var inblandad i bottenstriden. Men det är en parentes. Din fråga som du ställde var vilka svar man fick, och då sa jag att det första svaret var att HIF var liksom inte totalt efter sånt där positivt. På individuell nivå, de spelare som stack ut mest skulle jag säga var Benjamin Örn på högerbacken i första halvlek. Man spelar med en 11 i första halvlek och en 11 i andra halvlek. Benjamin Örn tyckte jag var bäst i HIF i första halvlek. Jag tyckte att Ervin Gigovic var bäst i HIF i andra halvlek. I vilken roll hade Gigovic? Han spelar som en av två centrala mittfältare. Han spelar fram till Amar Mushins 1-0. Amar Mushin som också tyckte jag var en positiv
överraskning ska jag inte säga, för man vet ju att han har kapacitet. Men det var ändå positivt att se att han verkar vara på hugget. Han gjorde ett mål efter en djupledslöpning. Det brukar inte vara hans typ av mål. Så han fick en bra start på den här försäsongen. Så det är väl de tydligaste individuella intrycken. Sen var det många unga som visade framfötterna också. Ja, de har inte så mycket val. Truppen är ju väldigt ung. Men ja. Jag tänker på Kleber Särenpää också här. Kunde du se någonting i HF som tydligt hade hans prägel? Eller som hade prägel av någonting nytt? Det man kan säga med Särenpää, man får knippa mycket då Brage, det är ju kampvilja och löpstyrka och sådana grejer att det präglar hans lags spel. Och det var ett kampvilligt HIF mot ett kampvilligt Varberg. Det var en ganska tuff försäsongsmatch skulle jag säga. Det smällde på ganska bra stundtals. Och HIF, det som var positivt med HIF över de här 90 minuterna, det var inte så att man gjorde att man var ungefär lika bra hela matchen för man var klart bättre på slutet. Men man hade inga sådana här tydliga perioder när man liksom var helt nere i källaren som man ofta hade under försäsongen. Så det var också något positivt. Jag vill nämna också de unga spelarna. Det var ju så att HIF hade med 4 spelare från P19-laget. Alla födda 2005, 18 år gamla. Det var Kasper Ljung, Max Persson, Backe Ammer och Ludvig Wenström. Kasper Ljung visar framfötterna. Känner vi igen hans namn? Det beror ju på släktträdet. Mm, han är son till P.O. Ljung, en av de största HIF-arna i HIF-historien. Han gjorde en assist och en assist till assisten, så att säga. Hockeyspråk. Och har ju då det släktbandet. Och Max Persson, som spelar i första halvlek på centralt mittfält, är ju släkt med Niklas Liatorpan Persson som spelar för HIF i Champions League 2000. Dessutom gjorde ju Adrian Svanbäck sitt första A-lagsmål för HIF som är son till Fredrik Mini Svanbäck, HIF ytter på 00-talet. Så det var många i den nya generationen HIF som visade fram fötterna i Varberg. Och det är roligt. Och jag kan nämna också, jag nämnde att Gigovic var bra. Han var ju på den övre åldershalvan i det här laget. För att hälften av spelarna var födda 2004 eller 2005 och Gigovic är född 2003. Så det säger en del om vilket ungt lag som HIF ställde upp med. Mm. 3 mål framåt, 2 mål i röven. Fanns det någonting som gav lite illavarslande signaler? Förra året för den här tidpunkten fick vi ju nästan bara illavarslande signaler. Mm. Nej, jag vet. Alltså, bra fråga. Jag skulle behöva ett bra svar. Ja. Alltså jag tycker inte att det är inget som jag sa där som kändes illavarslande. Det kan jag faktiskt inte säga. Det är kanske okritiskt. Men hur såg hörnorna ut till exempel om vi börjar över eländet vid förra året? Ja, Varberg hade ju ganska mycket hörnor i första halvlek. Jag tyckte HIF hanterade rätt bra. Nils Arvidsson kom ut. Det var på någon. Det kändes lite skakigt. Han kom ut lite sent. Sen tyckte jag han var väldigt stark på. Det var någon han var långt ute och plockade mot de här enorma Varbergsspelarna. De har ju flera gubbar som är över 1,90. Jag har inte sett mycket av de senaste åren. Nej, precis. Nej, men så den delen tyckte jag funkar. Jon Birkfeldt råkade göra ett dråpligt självmål. Men det var väl rätt match att göra det. På sitt gamla lag. Precis. Ja. Amar Mushin brände en straff, men hade redan gjort ett mål, vilket väl var positivt. Sen var det ju liksom inte de som spelarna, den här elvan i första halvlek, fick ju inte till jättemycket anfallsspel, ska vi säga. Willem Löper hade ett par intentioner på högerkanten. Han var ju som vanligt eld och lågan, mycket energi. Men den elvan skapade annars inte jättemycket. Löper hade ett skott i ribban, visserligen, men det var mer offensivt var det ju andra halvvekens elva som visade mest. Mm. Ja, vi kan bryta ner den här trendsmatchen mot Varberg i mikrodetaljer, men det ska vi inte göra. Istället flyttar vi oss 2 månader framåt lite drygt. Då hamnar vi på den 1 april och Helsingborgs IF spelar premiär mot Gävle borta. Mm. Illavarslande. Ja, alltså. 2016 inledde HIF borta mot Gävle och åkte sen ur allsvenskan för första gången på 48 år.
eller det var, man hade ju varit i Allsvenskan i 24 år, men det var första gången på 48 år som man åkte ur Allsvenskan. Ja. Å andra sidan verkar Gävle se ut som en påse kattskit det här året, så vi får väl se. Mm. Vad har du tippat om förresten i ditt vansinnestips? Jag tippade om vansinnigt nog. Jag kommer faktiskt inte ihåg exakta positionen, det kan vi skriva här i skärmen, men det var i botten i alla fall. Ja. Vad kan vi förvänta oss liksom då? Jag vill kräma ur en startelva då. Ja, jag gjorde en artikel i december, ett första försök att förutspå HF startelva. Och då gjorde jag en elva på de spelare som fanns under kontrakt i klubben då och en möjlig elva med lite spekulation. Jag vill nog inte ändra så jäkla mycket alltså. Mm. Och det innebär att... Vi kanske ska börja med spelsystem. Kommer Kläber Särenpe in och spela 5-4-1 eller vad händer? Det ser ut att vara en 4-4-1-1 som gäller kan man säga. 4-4-2 med en släpande forward. Ungefär som man har använt mycket i Brage också. Så det är inga större överraskningar där. Så vi kan väl börja bakifrån då? Mm. Det är väl ingen snack om det som står i mål? Nej, det blir ju Kalle Joelsson. Och det är väl det första namnet som skrivs in i elvan. Mm. Och sedan har vi en helig gammal fin fyrbackslinje. Mm. Om jag tolkar det rätt så är det ingen som petar Arbin och min örn. Nej, det tolkar du mig rätt i. Han lär starta till höger. Och han avslutade väldigt bra förra året. Och verkar idag komma in väldigt bra i den nya säsongen också. Mm. Och sen har vi två mittbackar och det är centralt om de är friska eller inte. Ja, där är det intressant. Därför att HF har Thomas Rogne i truppen. Han var inte med mot Varberg. Och han har ett individuellt anpassat upplägg här nu på försäsongen för att undvika skador. Se hur det går. Han hade missat ett antal matcher förra året. Är han frisk så borde han vara en startman. Han gjorde ju klart efter det att kontraktet var färdigspelat förra säsongen i Skövde väldigt tydligt att han har haft väldigt ont och han lämnade ett stort frågetecken egentligen inför den här säsongen och att han har väldigt speciella förutsättningar. Så det är svårt att peka på att det är viss sak som tar så tid lång att läka, utan det verkar vara väldigt individuellt och väldigt speciellt i hans fall. Ja, men svårbedömt så det. Ja, precis. Och det man kan säga då är att är han frisk? Ja, det är rimligt. Alltså, då är han ju den bästa mittbacken i truppen. Men Jon Birkfeldt och Villa Nilsson ska ju också vara väldigt bra mittbackar på superettanivå. Så jag skulle nog säga att om jag skulle gissa på en startelva i premiären så tror jag det är Birkfeldt och Nilsson som är startmän. Okay. Och om Rogne är tillgänglig så tar han rimligen platsen till höger då från Birkfeldt skulle jag tro, så att Villa Nilsson är i nuläget då som nyförvärv från Utsikten den mest troliga startmannen skulle jag säga på mittbacksposition då som vänster mittback. Mm. Och så på vänsterbacken. Ja, och då, där är det ju en tuff kamp mellan Simon Bengtsson och Dennis Olsson. Där tror jag att Simon Bengtsson har fördel. Okej, okay, varför det? Mm. Jag tror att alltså Han var ju lite grann ut och in i truppen förra året. Ja, men startspelare två veckor senare, inte ens på bänk. Nej, men man kan säga att hans försäsong så var han ju ganska given i 23 omgångar. Och sen blev han dunderpeten. Ja. Men alltså han har ju han är bara 19 år, en uppåtgående utvecklingskurva. Så jag tror att liksom, tiden på så sätt talar för honom. Så jag tror att han ligger lite före. Men Dennis Olsson gjorde det bra också under hösten. Så det är en tuff kamp där. När jag gjorde den här elvan jag nämnde i december, då hade jag Bengtsson som vänsterback och så hade jag Dennis Olsson som vänster mittfältare. Båda spelarna kan användas lite olika roller också, ska nämnas. Dennis Olsson kan väl användas både som yttermittfältare och som försvarare. Ja, exakt. Exakt. Ja. Så är det. Så de kanske kan anpassa beroende på vilket motstånd de möter. Ja. Men om man då summerar den här fyrbackslinjen så kan man säga att jämfört med december så Villa Nilsson in och Rogne ut ur min troliga premiärelva. Mm. Och mittfältet. Mm. Willem Löper skriver in då först till höger. Han är given där. Centralt så har HF ganska många spelare. Du var inne på Gigovic här i Varbergsmatchen. Mm. Gigovic tror jag tar en av startplatserna. Sen är frågan vem som blir den andra mittfältaren. I 11 december hade jag Gigovic och någonting jag kallar för spelare Y.
Ja, vilket indikerar att det kanske behövdes någonting nytt. Ja, grejen är att HIF har Adam Hellborg och Sumar Almadjed som centrala mittfältare. Två spelare som kanske passar bättre i en 4-3-3-uppställning än som de här mer löpstarka tvåvägsspelarna som jag tror att Kleber Sarenpää vill ha. Mm. Och HIF har ju testat här de senaste veckorna både Charlie Vindehall och Albin Sporrong. Vindahl som senast var i Värnamo, Sporrong som senast var i Östersund. Båda de har varit på provspel, vilket också indikerar att man vill ha in någonting på de här positionerna. Så jag gissar fortfarande på att en spelare i en startspelare här i premiären, det kommer vara någon som inte är i HIF idag som spelar bredvid Gigovic. Annars är det klart att om man har dagens trupp, det är klart att Hellborg ligger bra till. Han spelar nästan alla matcher förra säsongen från start. Så han är klart en stark kandidat där. Sumar Almadjed, vi vet ju inte riktigt var han står. Han hade en... katastrofal säsong. Ja, det är väl kanske att ta i. Men hans första säsong i HIF var han skadad hela säsongen. Gjorde comeback sista omgången. Förra året fick han ju... Han var spelade en del, sen åkte han ur starten och framförallt på slutet. Han hade vissa goda perioder, men det var liksom upp och ner och han har svårt att få kontinuitet i det. Så han är väl inte en av de mer troliga nu. Sen finns ju Lukas Källnäs på positionen. En spelare som är på uppgång, gjorde en väldigt stark försäsong förra året och gjorde väl helt okej när han fick chansen också i Superettan ett par matcher. Men jag tror som sagt, jag tror att det kommer att komma in någonting där. Mm. Sen skulle jag helst se att HIF inte värvar någonting alls. Hur går det ihop? Hur tänker du nu? Nej, jag menar att HIF i det läget man är ska satsa på det man har. Har man resurser så är det bättre kanske att investera dem i till exempel en scout. Snarare än att man lägger in pengarna i spelartruppen. Men det betyder inte att det blir så. Förmodligen blir det väl så att du får en spelare i då. Ja, och jag menar rent för lagets prestations skull under våren så är det väl rätt för att man behöver antagligen ha in en mittfältare med de här tvåvägsegenskaperna. Jag skulle helst se att HIF kastar ut Gigovic och Källnäs åt vargarna. Låt dem prova sina vingar. Kör dem som första mittfältsduo och se var det landar helt enkelt. Sen har vi till vänsterpositionen på mittfältet och där trodde vi kanske eventuellt möjligtvis kanske häromdagen att Olle Kjellman Nordblad från IFK Hässleholm hade kunnat vara ett namn. Så blev det inte, han var deras testspelare, hamnade i seriekonkurrenten Oddvold istället. Ja. Vem spelar där nu då på den 1 april? Det är en jäkla bra fråga. Efter att vi spelade in den här videon så köpte HIF en vänsterytter, Milan Silva Rasmussen från Hellerup IK i den danska tredje divisionen. Så det förändrar ju såklart spelplanen och förutsättningarna för att tippa en premiärelva. Men jag tror att det som kommer här efter i videon ändå inte är irrelevant, därför att jag tror inte att Silva Rasmussen är värvad som en spelare som ska gå in i startelvan i Superettan-premiären direkt. Han har skrivit på ett 4-årskontrakt, han är 20 år gammal. Han ska utvecklas i HIF. Så han är en kandidat för positionen, men jag tror inte det blir han som startar. För övrigt intressant och roligt att HIF värvar en spelare som han inte känner till sedan tidigare. Nu fortsätter min och Kristoffers diskussion om vänster mittfältsplatsen i HIFs premiärelva 2024. Vi vet att Amin Alhamawi har erbjudits ett kontrakt men ännu inte skrivit under det. Jag tror inte det blir någonting med honom, det är min gissning. Och då är frågan, vad har man där då? Jo, man har Anton Nilsson i truppen. Man har Dennis Olsson som kan spela där. Man har Arjan Kabashi. Vem ligger bäst till för en startplats i premiären? Jag skulle nog gissa på Kabashi som hade en hemsk säsong. Där kan man tala om en katastrofsäsong för honom 2023. Han var skadad hela våren, kom tillbaka på sommaren och fick inte spela en enda minut i Superettan. Har dragits med överbelastning nu så han var inte med mot Varberg.
Men det är en spelare som tidigare har visat att han håller på superettanivå. Så jag skulle gissa att han är etta där. Mm. Och då har vi på topp, om det är en plus en eller om det är två. Men hur ser balansen ut på de två anfallarna? Mm. Det är inte så mycket att välja på egentligen. Nej, om vi tittar då, i HF-stall just nu. Nej, men då är Benjamin Akwa är ju favorita skulle jag säga till att ta den här andra forwardspositionen. Jag tyckte han var ganska blek mot Varberg, ska jag säga. Okay. I anfallsroll då, eller för han har ju haft lite olika roller precis, han spelar då som en släpande anfallare kan man säga. Men det hände inte så mycket kring han. Han togs ganska hårt där av de här tvåmetersmännen i Varbergs backlinje och på det defensiva mittfältet. Och Akwa är ju inte två meter lång. Nej, det är han inte. Men det är ju en spelare som vi vet har hög kapacitet. För övrigt, nu när vi är ändå inne på honom, vi har, det finns ju, Helsingborgs Dagblad har ju en HF-podd. Mm. Och jag lyssnade på den förra veckan och då diskuterar man just vilken position som Akwa egentligen är bäst i. Mm. Om det är den här mer framskjutna positionen eller om han är bättre längre bak i banan. Och det är intressant för att olika tränare verkar ju se det på olika sätt. Under Jörgen Lennartsson, när Benjamin Akwa kom, så var han ofta ute på en kant till en början. Ganska offensiv roll. Och sen under Mattias Lindström och Alvaro Santos så var de ganska tydliga med, framförallt Lindström var det i en intervju jag gjorde sommaren 2022, att de såg Akwa som en defensiv spelare. Och där gjorde han faktiskt ganska bra insatser i en defensiv mittfältsroll innan han blev skadad på hösten här under sommaren 2022. Men sen under säsongen 2023 så var han i en lite mer framskjuten mittfältsroll under Baxter. Baxter visade stort förtroende för honom. Ja, det får man säga. Han var väl petad i några matcher. Men, Akwa, den säsongen för Akwa, han hade vissa bra perioder den säsongen. Men det blev aldrig riktigt det lyft som man hade hoppats på. Fortfarande är liksom, det är sommaren 2022, ett par månader som är hans klart bästa period i HF. Men nu verkar ju Saren Pedersen honom ännu ett snäpp högre upp i banan. Så det kanske beror lite på vad mer man har i truppen, ja. Och hur man kompletterar varandra. För den andra anfallaren som säkert kommer vara med i din startelva är Amar Muhsin, eller? Det jag tror det är ganska öppet mellan Muhsin och Silvold. Hade du frågat mig i fredags så hade jag nog satt Silvold i elvan. Nu är man lite färgad här av det som har hänt nyligen. Amar Muhsin då gör en väldigt bra insats i Varberg med mål och framspelning till, eller hockey assist var det kanske där också, till Gigovic mål. Men så jag sätter Muhsin där, men det är inte självklart. Silvolds löpstyrka tror jag att Sarenpää gillar. Och det ska jag nämna också förresten, angående vänster mittfältet. Där är också Silvold en kandidat. Han har spelat en del på kanten i Jönköping, så han skulle kunna vara ett alternativ där också. Men som center sätter jag Muhsin. Ja, Gustav, då går vi till om startelvan. Om jag förstår det rätt så har du bara gjort tre ändringar egentligen under de här månaderna som har gått fram till nu när det gäller startelvan. Och då kanske det finns relevans också i ditt tips. Du tippar dem nämligen den här säsongen som 8 i mitt vansinnestips som jag publicerade för 2 veckor sedan på skånesport.se. Mm. Det är något lägre än förra året. När jag rankar om 12 och du rankar om 1. Ja. Det gick inte så bra. Nej, jag tyckte det gick bra för mig. Men det får man säga. Tyvärr. Men det är väl, ja, det är väl någon slags rimlig spådom att de skulle kunna hamna i mitten. Sen, det är lite så. För att om man tittar på laget förra året som var ohyggligt nära att åka ur. De blev 12. Hade inte Amin Alamawi avgjort mot AFC i slutet av september. I 95. Ja, typ. Då hade de slutat sist om man bara liksom räknar bort de poängen som man tog där. Men och man ser till det faktumet och till det faktum att Lukas Lima har lämnat som spetsade offensiven på slutet. Cole Alexander har lämnat som gjorde flera avgörande insatser i de där sista hemmamatcherna. Det är en trupp som jag skulle säga är försämrad i de främre leden och som redan liksom var väldigt nära att åka ur. Amin Alamawi har också lämnat för den delen, tror vi då. Mm. Det vet vi inte riktigt än. Men
Men det är ett försämrat HF. Ett försämrat HF i de främre regionerna. Och då ett lag som redan var 12. Så det skulle ju i så fall innebära att man skulle åka ur nu. Mm. Samtidigt så får man in en ny tränare. Man kommer rimligen att ha en bättre försäsong än förra året och komma in i serien med en annan stabilitet än vad man gjorde 2023. Plus att man defensivt tycker jag ser ganska solid ut. Sen är det då, vad avgör var man hamnar? Ja, men kanske är det att om någon av de här unga på mitten eller i anfallet får ett ordentligt genombrott, ja då kanske man kan bli 8. Och det är väl troligt att någon liksom får ett sånt genombrott. Om det skulle vara 3 som får ett sånt genombrott, då kan man ju vara i toppen. Så det hänger lite på vad de här många unga spelarna. Vi har 7 spelare i HF som är födda 2004. Hur många av dem som tar tydliga steg i sin utveckling? Det tror jag kommer att avgöra mycket av var man hamnar. Mm. Vad väntar då härnäst för HF? På lördag så spelar man träningsmatch i Trelleborg mot TFF på Vångavallens D-plan. Mm. Och då är du där såklart tillsammans med vår praktikant Jakob Wall från Linnéuniversitetet i Kalmar. Jäkla massa högskolepoäng för en gångs skull på en och samma match från Skånesports sida. Och det kan ni naturligtvis läsa om på skånesport.se. Det kan man. Tack för att du tittade. Tack. En sak till. Vi har en utlåtning just nu på skånesport.se eller på vår Facebook-sida kan vi säga. Och det är så att det finns ett HF-quiz publicerat på sajten. Man ska svara på frågorna i det och sen ska man berätta i Facebook-inlägget som är kopplat till det här quizet hur många rätt man fick. Och då är man med i utlåtningen av en HF-poster. Utmärkt. Mm. Bra. Det var allt för idag. Ja. Tack.